I en skola så tyckte de att det var jättejobbigt att höra på dikter, och då blev de arga på mig såklart. Sen så sa jag till dem, nu vill jag att ni ska skriva en dikt som är som en annons för någonting som man inte alls brukar annonsera om. Och de här buspojkarna, de skrev en av de roligaste dikter jag någonsin har fått, för där stod det, gammal skrynklig författare skriver dikter. Säljes billigt. Och sen sprang de därifrån, för då blev de så generade. Och jag blev ju så lycklig över denna dikt. Så då sa jag till dem när jag mötte dem i korridoren sen, att varför stannar ni inte där? Var en av de roligaste dikter jag någonsin har läst. Då sprang de bara därifrån. Och sen hade de rivit sönder Kärlek och uppror och slängt den överallt i hela korridoren och i trapporna. Så arga blev de på mig. P3 Text med Daniel Bojasioglu.